Vill du vara din egen chef? Bara att köra igång om du har koll på aktiebok, verklig huvudman, skatte- och avgiftsanmälan, kompanjonsavtal. I redovisningen skiljer man mellan grundbokföringen och huvudboken. Har du inte det kan vi fixa allt kring bolagsbildning. Kan du säga bolagsbildning? Tryck 1 för starta nytt! Kan du säga bolagsbildning?